Måste bygga. Kom Marcus. Då bygger vi en trappa. En trappa? Ja. Jag tror det är vatten. Jag tror det är vatten här. Nej, det var det inte. Nej. En trappa. Där är kistan. Jag ser kistan nu. Trä också, då kan vi bygga facklor. Kan du hacka träd ens? Ja. Ja, det kan, ja just det kan vi. Här har vi en sån här också. Potion, gravity potion, invisibility. Nej, det var ju inget bra. Kolla själv, Marcus. Vänta, jag ska bara slänga iväg någonting. En enda brown pressure plate. Så jag fick upp statyn. Slowly regenerates life. Behöver du trä, Marcus, eller någonting? Det här har du. Med gravity potion och grejer vill vi ha. Ja, det kan du väl ta. Ta bort bly. Det är ju fel, alltså. Ska vi ta kistan också, eller ska vi byta den? Jag hackar den. Jag kan ta den. Okej, okay, jag lägger allting annat på pappersen. Så. Ska bara göra bort med massa saker som absolut inte kommer hända. Så. Har du slimes? Eller gelé? Nej, det är det vi måste fixa. Och det är inte lite vi måste fixa, utan det är mycket nu. Marcus. Ska vi gå upp och döda slimes och göra facklor? Ja, det är lika bra att gå upp snart. Fick jag ändå teleportera oss upp nu? Ja. Gör det snabbt innan de kommer! Innan han skjuter! Okay. Okej. Säljer vi de sakerna som vi inte kommer att använda längre. No value. Ska bara först göra en massa saker. Andreas? Ja? Jag gör en sån där anvil av mithril. Kan man inte göra en kobolt? Men ja, men jag gör mithril. Ja. Bygg en bar också om du kan. Var ska jag lägga den någonstans? Ska vi ta bort vår gamla? Ja, gör det. Men den kommer ju lika vara... Oh jävlar, vilka grymma vapen! Är det grymma? Ja. Skadar 42 i skadar här. 47 ett svärd, och sen pilbågar är 35. Ska vi bygga sånt där? Nej, vi ska bygga... Jag ska bygga, vet du nu, en borr. Ja, bygger ja. Jag. Ja, men gör det. Så jag kan ta det röda. Ja. Har du hittat något mer ut, Jo Marcus? Ser du? Har du hittat något mer ut, Jo Marcus? Max... Nej, jo, vi har sett lite rött i då och då ibland. Jag vet inte ett ställe det finns. Ja, det är väl svårt att hitta, typ. Ja, men jag bygger... Vänta, hur många sådana kan jag bygga? Jag kan bygga... Två stycken kan jag bygga. Ska jag bygga två stycken? Men när jag kommer tillbaka så kan jag också bygga en. För jag har hittat skitmycket Michelin också. Bra. Och vi hittar en drottningstaty eller någonting. Och ta den då. Hur många emeralds har vi? Jag ska kolla det. Vad har vi emeralds? Det ligger en vänstra ägarkissan. Den emeralds. 49. Ja, det var rätt många. Jag har så massiga woman statue, queen statue. Var är Marcus någonstans? Han kan toa eller någonting. Hur länge ska jag fortsätta då? Jag bara fortsätter. Ja, fortsätt så länge du kan. Jag har fått plats med grejer. Eller ja, jag har fullt hela tiden egentligen. Varför kunde inte ni fortsätta? Nej, vi ville ha facklor så vi kunde se något. Jaha, fan jag har sjuk guld. Det var ingen hela muren här. Fan, iron som ser ut som sten nu typ. Oj! Ja, det gjorde ingen. Vad gör ni nu? Jag vill... Marcus! Här! Kom till mig! Mm. Här!
Får jag din sån? Eller jaha, det är en ny sån. Ja. Hur ser du? Mithril drill, den är grön va? Kan jag sälja min andra drill då? Nej, spara den i fall här. Vi sätter den bara i kista här vid sidan. För jag vet inte om det är... Okej, om det är spelar någon roll. Det, det går inte att tappa på något sätt ändå. Nej. Här har du trä. Så ska vi ut och hämta slang. Ja, jag måste ut och lämna oss mycket grejer. Det här. Silver bullet. Ja, pengar kanske vi ska lämna också. 12 guld points. Jag har typ 8 guld. Vi är egentligen upp och lämna. Ja, jag har 14 guld. Jag har varit 12. Jag försöker dra mig. Så, nu kan du lämna det. Okej, jag ska bara lämna all ore här. Obsidian här. Dörde du precis en kanin? Flera kaniner! Rullar du en klot? Nej, pilarna. Jaha. Du vet att de knapparna där sitter för kloten va? Ja. Ja, så du förstår att det är försvarsmekanism. Vilket försvar? Alltså vad... Pearl Stoneblock. Vad ligger? Och Marcus, mm? Här har vi vår nya sån där anvil eller vad man kallas. Ja, har, ni inte, har ni inte replaced den gamla va? Jo. Mm. Jag ser ingen skillnad på den nästan. Det är det. Ingen skillnad alls. Ja, för jag kan se en, kunde se dem. Nya saker man kunde göra med den. Ja, men man kunde göra det innan också. Nej. Jag såg det när vi byggde kobolt grejen och sånt. När du byggde mithril drill, eller ja. Nej, när jag byggde kobolt drill, kunde jag se. Ja, ja, men jag byggde ju mithril. Åh, vad den är ute. Måste vi vänta till dagen innan du kan farma? Ja, yeah, med material, yes. Jag vet inte om det är idag eller natten nu. Det är bara hugger. Fan, jag har följt. Vad ska jag göra på placen? Snart är det dag. Då ska vi leta efter slimes. Vilket håll måste vi då ha gått? Det hållet du. Ni kan ju gå ner och bara hugga, du vet, inte så här under lavan eller någonting. Nu hugger jag rätt långt upp. För det är ju så här glada slimes, du vet, överallt typ. Glada slimes. Får man mer, vad heter det, gäller då? Nej, det är som vanligt. Hjälp, tror jag. Vi tar dem, eller så tar vi de enkla slimes? Jag menar, om ni tar dem som är svårare, då är ju chansen att hitta så här nya grejer också. Tror du de släpper nya saker då? Nej, men alltså, de kommer ju finnas material. Vi är nöjda. Lite mer tror jag. Jag börjar först se om vi kan träffa på de nya. Eller gamla menar jag. Ja, jag hänger med dig. Igen. En gelé. Där är en till. Tog du materialet? Jag tror det. Bra. Gelé. Räknar man det som material? Vad räknar du det som då? Jag vet inte, men det känns inte som man ska räkna som något jag har. Det är värsta kräm. Jävlar, vilken du missar han! Mm. Hur mycket mitchell hittar ni och sånt förresten? Jävligt mycket. Nu missar du va? Jag hittar alltså två stacks. Har du pistol nu, Marcus? Ja. Tog du det som låg i kistan? Nej, jag har haft min sån här muscle, eller vad heter det? Masket. Ja, jag la över min nu i kistan, för jag hade ingen användning för pistol. Ja, jag tänkte det också först, men... jag har fått så här silver bullet nu, så att det är bättre. Man kunde köpa det.
De är nog väldigt bra mot varje. Jag tror du kan säga kobold bullet. Kobold bullet? Ja, jag tror det. Måste kosta. Oh, en stor slang! Alltså, går vi långt ifrån spawn så kan vi hitta kingslang. Just det, kan ni. Aj, du puttar på mig. Är det slime där innanför? Ja. Två. Kan han bara... Tar du han. Tar du han så tar jag slimen. Wow! Ja, de blir mindre. Nu försvann mina kulor. Jag menar så. Wow, de spottar. Där är en. Vingar. Oh. Slime med vingar. De har ingen chans att droppa. Vad heter de? Slime med vingar. Slime med vingar. Ah! Jätte igen. Ah! Vi dras ut härifrån. Ja. Hej, här uppe är den. Där är min lilla ö. Wow, vad lite liv jag har nu. Dra ifrån. Vad fan byggde vi här? Oh, nej, ja. Ja, vi byggde en liten väg upp. Det var då vi inte hade begett väggrej. En slime under. Ja, vi tar den. En kista. Äh? Pengar. Och en blowpipe. Let's blow. Let's blow. Det var kistan eller struntar vi den? Vi struntar i kistan. Där är slime till. Det är slime bakom. Tar du han är uppe i luften så tar jag slime. Han brinner. Okej, nu drar vi oss härifrån. Men asbra. De här pilarna skadar inte någonting. Däremot. Kom igen, vi måste skynda oss härifrån. Ja. Hur mycket är corruption nu egentligen? Jag vet inte. Borde vi kanske fråga hon Drad eller vad heter det? Jävligt mycket! Ja. Kanske borde ta och rädda världen lite grann. Det är slimes, vanliga slimes under. Yay. Jag har prickar först och såklart. Det är slimes på här, andra sidan, en stor slime. 3, yeah! Inte ofta man går runt och slime. Kolla här, det är slime! Jag kan kalla det här för 4 slimes, för den kommer bli 4 slimes. Eller blir den bara 2 sen? En slime som brinner, det har jag inte sett innan. De är ju gelé som man gör, En lila. Ja, det är sant. Men kan gelé egentligen brinna? Ja, brännbart gelé. Finns det inte brännbart gelé? Ja. Ja. Det är Andreas gravsten där under. Haha, det är Andreas gravsten. Ser du den igen då? Ja, du ska dansa på den. Nej, jag ska dansa och göra. Fladdermus bakom oss, Marcus, så du vet. Fladdermus.
Slime! Kan djungeln föra sig? Det tror jag inte. Det tror inte jag det. Saken är att vi ska jävligt mycket... Gelé. Ja. Vad fan, där är han! What? Mm. Vad är han här? Bor han här? Va? Varför var han där? Nej, du skojar. Johan bor här. Men vad fan. Vad han var det va? Ja, det vet jag. Han kommer aldrig köpa någonting åt honom. Här har du tröja, Marcus. Ja. Okej. Okay. Inget mer värt. Är det en slime? Vad jag träffar? Precis. Han kommer över för mig. Just det, här har jag satt ut. Eller är det du? Nej, det är vi som har satt ut bara för underifrån. Ja. Fan vad fiskarna tål mycket. Mm. Är det du som kastar bomber? Jag vet inte. Ja, det är det. Pilbågar med bomber? Ja, pilbågar med bomber. Corruption! What the fuck? Hur är du såna? Jag har ingen aning, jag har såna. De är extra snabba och det var bomber. Kan du inte spränga dem då? Träffa han för fan då! Ja, men... Ja, vad fan! Jag träffade den där skotten! Ta ut dem! Här har vi slimes! Fast det är inte bra att slåss här med slimes. Men! De håller på att ta oss! Vi dör typ ingenting då. Nej, nej, nej. Kolla bara på mig ett litet. Fyll på det, fyll på det. Yes. Det är slime, slime. De blev inte förökar sig inte. Yes! Vadå, redan igen? Oh god, jag måste byta vapen. Åh, oh. Oh, vad lite liv jag har nu. Jag säger det, de är ju fan bra. Kolla, sanden har blivit corruption redan. Huh. Kaktus är corruption. What the fuck? Känns fult. Jag vet inte alltså. 20 sekunder kvar tills jag kan fylla på mitt liv igen. Spring bara. Yeah, grönt. Ja, men de är fortfarande efter oss. Ja, vi måste ta ut dem. De gör corruption ju. Ja, det gör de ju. Ja, just det. Yes! Vi kan slå bort corruption också. Åh jävlar vad dör jag är snart. Ja, jag med. Vadå, slå bort corruption? Om de gör corruption man. Nej, alltså slå bort deras spot liksom som gör corruption. Åh jävlar, jag är snart död! Jag är snart död! Jag är snart död! Kolla, vi har lika lite liv typ. Hur kan du dö? Vad är det där? Som var kallade man. Jag är weak också. Ja, jag med. 4 minuter. Spottar de på träden som blir... Ja. Man spottar i marken. Men hugg sönder sig ändå så att det sprider sig. Nej, men det är ju allting blir det. Mark och allting. Man har gått den delen. Hey, man kan hugga bort corruption. Eller nej. Eller så var det. Det är den. What, vad är det? Flygande? Flygande slime. Så det ser ut som flygande bomb. Vad är det här nu? Gravsten och corruption, sån där. Ej, de här kan ju slå sönder. Ja, gött, gör det. Ah! Kommer till här. Mm. Har vi någon mer sån grej? Vad sa du, mer sån grej? Ja, en sån... En kista! Fan, jag grämmer upp och så kommer jag under corruption.
tycker jag är en asbord stil. Okej, nu är frågan vad vi ska dra oss, Marcus. Vad ska vi ha? Ska vi ha mer slimes? Ja, det är så. Hur mycket har du? 24. Jag har 74. Mm. Och vi ska ha 99 för att kunna ta kungen om vi vill göra det. Men vi har en mer slimes hemma. Ja, har vi? Ja, jag tror jag. Ja, men då gör vi facklor efter alla de här, utan vi drar oss en liten bit till och sen så gräver vi neråt då. Fast behöver du träd? Ja, kanske lite. Kan ta lite på. Då får vi ta här, då kan vi bara hugga på. Äntligen kom vi upp. Vadå, corruption redan här? Det syns överallt. Ja, det är vatten. Ja, det här är sista. Så corruption nästan hela vägen till vänster. Du ska nog inte ner. Eller just du kan simma. En haj. Fick du en hajfena? Ja. Oh. Nej, kolla här, där ser jag. Jag är uppe. Vilken känsla. Ja, jag har inte så jävla lust att gå ner till under vattnet. Du kan inte släcka like corrupted slime. Så. Kolla här, Marcus, okay. Där borta ser du den. Ja. Ja. Oh, han skjuter! Det är slime. Det är slime. Det är corruption. Vi får något uppdrag får vi göra sen att vi tar bort all corruption nästan. Mm. Jag vet inte hur man gör det. På en sida. Ta sådana grejer och... Det är skitjobbigt ju. Så är det hans bort mig. Man får offra sig. Wow, en armor. Snart ska vi gräva oss neråt nästan. Eller ska vi gräva oss neråt i det corruption här nu, Marcus? Vad är skillnaden? Eller vi går där jättestor där corruption är. Så gräver oss där för att leta efter mer sådana här som vi kan slå sönder för att få kobolt. Så. Fast... Har du mycket träd? Ja. Så du kan göra massa facklor nu? Ja, nästan helt stäk. Så. Ja. Slime! Wow! Wow, ögon och allting kommer nu. Ja, det kommer en mask! Med ögon! Med ögon? Med ögon, med ögon, ögon. Jag klarar det nu. Det står i den. Det är så mycket slime här också. Ah, jag dör snart! Ah! Word. Dog du? Ja. One world feeder. Vad bra. Så vi skjuter mig. Jag dör också snart.